Hej och välkommen till min kanal. Jag heter Jon. Idag gäller det 2019 hösten, pass 3 MEK. Uppgift 21. Bevarandet av den biologiska någonting är moderna naturvårdens och naturskyddets främsta uppgift. Och jag tycker att det pratas ju alltid om biologisk mångfald. Vi bevarar inte en biologisk ekologi, det finns ingenting sånt. En biologisk atmosfär låter väldigt konstigt. Biologisk hållbarhet, nej, det uttrycket har jag som aldrig hört. Så det är solklart tycker jag att det är biologisk mångfald, alternativ B. Uppgift 22. Kvinnan använder sin hyresrätt till förvaring av arvegods istället för att bo där. Det får man inte enligt någon då. Och hon fråntas därför lägenheten. Hyresvärden har vid två tillfällen varit inne i lägenheten som då varit så smutsig och, ja, något annat ord för otrevlig, med saker att det knappt gått att komma in. Man får inte göra som man gjorde då enligt kontraktet. Ja, det står säkert så i kontraktet. Alternativ B då, enligt vice värden. Ja, man kan inte bli av med lägenhet för att vice värden tycker någonting, så det kan inte vara skälet. Man får inte göra så enligt hyreslagen, det låter väldigt rimligt. Man får inte göra så enligt bostadsrätten. Nej, bostadsrätt, det är liksom ingen lagtext, så det är nolla. Då får jag titta på de här två alternativen som är kvar. Man får inte göra så här enligt kontraktet. Och sen, hyresvärden har vid två tillfällen varit inne i lägenheten, som då varit så smutsig och nedsliten med saker. Så kan man inte säga. Den är inte nedsliten med saker. Så det blir en nolla där, säger språkkänslan. Men jag kollar den sista, alternativ C. Den har varit så smutsig och belamrad med saker. Ja, belamrad betyder att det står massvis med grejer, liksom lite stökigt kanske. Så det stämmer ju väldigt bra. Så då blir det alternativ C, Cesar. Uppgift 23. Författaren pekar på hur personer som kritiserar respektive förespråkar läkemedel mot ångest utgår från helt skilda idétraditioner. Å ena sidan någonting, någon slags tradition, som utmärks av luthersk pliktkänsla, sketisk självförnekelse och skepsis mot läkemedel. Å andra sidan allt starkare tro på att varje individ har någonting. Förmåga, rätt, någonting till lycka och självförverkligande och att ångest och nedstämdhet därmed bör, ja. Vi tittar på det här då. Alternativ A. En puritanism som utmärks av luthersk pliktkänsla, ja. Det är väl puritanism kanske, så första ordet verkar stämma med. Alternativ B. En idealism som utmärks av Luthers pliktkänsla, ja, det är väl idealistiskt det kanske. Alternativ C, en humanism som utmärks av Luthers pliktkänsla, asketisk självförnekelse. Nej, det tycker jag känns väldigt konstigt att det ska vara humanistiskt. En negativism som utmärks av Luthers pliktkänsla, asketisk självförnekelse, ja. Jag slår inte bort det helt och hållet, va? Men jag tror inte riktigt på dem. Jag sätter en parentes kring den, så där. Så tittar vi på ord två. Å andra sidan allt starkare tro på att varje individ har någonting. Har rätt till lycka och självförverkligande. Ja, det tycker vi nog. Så det är väl ett plus för det är möjligt. Alternativ B. Varje individ har motivation till lycka och självförverkligande. Det heter inte så, även om detta vore sakligt rätt, så säger man motivation för att nå lycka eller någonting sånt där. Så det räcker med ett språkligt skäl, det går bara inte. Jag tittar på det sista, David, fast jag inte riktigt tror på det. Varje individ har potential till lycka, ja. Om prepositionen tillgodtas så är det ju möjligt så här. Men det är ju det som talar för A, den enda som har fått två säkra plus. Alltså varje individ har då rätt till lycka och självförverkligande och att ångest och nedstämdhet därmed bör.
elimineras. Ja, det är väl bra att vi kan få bort ångesten. Så det är ett plus för det, tycker jag. Jag tittar på sista David. Ångest och nedsämdhet därmed bör ignoreras. Nej. Det handlar ju om att på något sätt behandla det här, så det ska inte ignoreras. Det är nolla där. Så det här måste då bli Adam. Uppgift 24. Vi vill inte blanda oss i ryktespridningen. Det är där vi har distanserat mig ifrån och deformera, alternativ A. Nej, det är ju inte rätt. Deformera, det är ju att liksom trycka till någonting, ändra formen på det, så det är det inte. Det är via recitera. Recitera är ju att läsa upp en dikt eller någonting. Det är ju inte det. Men alternativ C, att dementera, det är ju att säga nej, förneka någonting, så det är väldigt rätt. Det där vill jag redigera, ja. Det är något konstigt sammanhang där man kan redigera det hela, så det sätter vi alltid nolla för. Så det får bli C, Cesar, dementera. Uppgift 25. Vart rör sig den globala ekonomin? Den stora frågan är om vi har levt på någonting, och så kommatecken. Om de senaste 20-30 åren bara varit en bubbla på kredit. Och om vi nu nått någonting. Alternativ A, är det en stor fråga om vi har levt på små marginaler? Nej, det är det väl inte. Alternativ B, vi levt på lånad tid? Ja, det håller på att ta slut för oss. Det är lånad tid, det är rätt. Vi levt på gammal skåpmat? Nej, det förstår jag inte. Det är att leva på gamla argument eller omoderna saker. Men det har vi väl inte gjort i ekonomin heller, det är noll. Alternativ D, vi har levt på egna villkor. Det är väl inte en stor fråga om vi har levt på egna villkor. Där blir det noll också. Så det blir bara ett alternativ kvar egentligen. Men jag kollar ord två också då. Har vi levt på lånad tid? Om de senaste 20 åren bara varit en bubbla på kredit, och om vi nu nått vägs ände? Ja, vägs ände betyder att vi har kommit så långt som man kan komma. Det finns ingen vidare väg längre bort. Så det stämmer bra det. Så det blir alternativ B, Bertil. Uppgift 26. Nyligen kom nyheten om att det på månen, i motsats till vad man tidigare trott, kan finnas vattenmolekyler. Och nu har nya rön någonting som kan förklara hur dessa vattenmolekyler skapats. Alternativ A, genomförts. Nej, man genomför inte ett nytt rön. Nej, det blir nolla. Alternativ B, avslöjats. Att avslöja betyder ju att göra offentligt någonting som någon har velat hålla hemligt, kanske, va? Och så är det ju inte. Det är de forskare som har kommit på något bra här. Det är inte avslöja. Alternativ C, publicerats. Nu har nya rön publicerats som kan förklara. Ja, en forskare publicerar ju sina rön, så det är gjort. Det verkar bra. Alternativ D, upptäckts. Nu har nya rön upptäckts. Nej, det har gjorts en upptäckt kanske, men man upptäcker inte ett nytt rön. Däremot kan man ju publicera dem, så det är nolla för det, och svar får då bli C, Cesar. Uppgift 27, och det är en av de två frågorna med tre stycken luckor. Men lika mycket som en enig kritikerkår i Danmark har hyllat dikternas konstnärliga kvalitet, lika någonting omöjligt har det varit för de danska läsarna att enbart någonting, dikternas estetiska kvalitet och någonting, den smärtsamma verklighet som de skildrar. Vi börjar med det här första då. Det har varit omöjligt för de danska läsarna att göra någonting. Lika komplett omöjligt har det varit för dem. Språket ska alltså vara parallellt på något sätt, men lika mycket som några har hyllat den konstnärliga kvaliteten, lika komplett och omöjligt. Ja, det kan kanske gå. Det är inte mitt språk, men vi kör för det då, fast jag sätter en liten parentes kring det plusset.
Lika genuint omöjligt har det varit för de danska läsarna. Ja, det har varit fullständigt omöjligt för dem, så det är mycket möjligt. Alternativ C. Lika direkt omöjligt har det varit. Det tycker jag känns konstigt. Det sätter jag nolla för. Lika fatalt omöjligt har det varit för läsarna. Ja, fatalt betyder att någonting är dödligt. Men en del använder det faktiskt ordet så här. Man betyder att det har varit väldigt mycket omöjligt. Så jag tycker inte att det är så bra, va? Men jag slår inte bort det fullständigt. Då är jag på ord 2. Om vi tar A. Lika komplett omöjligt har det varit för de här läsarna att enbart förhålla sig till dikternas estetiska kvalitet och förbegå den smärtsamma verklighet. Ja, jag kan tänka mig att det här är dikter som handlar om väldigt, väldigt allvarliga saker. Och är det då möjligt att bara diskutera deras estetik? Nej, det är väldigt svårt. Det var omöjligt att göra det. Så det är nog ett plus här för alternativ A. Alternativ B. Lika genuint omöjligt har varit från danska läsare att enbart någonting bortse från dikternas kvalitet. Det ska man väl inte göra. Man ska inte enbart bortse från dem. Det verkar väldigt konstigt, så det sätter jag nolla för. Jag tar alternativ C. Lika direkt och omöjligt har det varit för läsarna att enbart påverkas av. Det verkar väldigt konstigt. Det tycker jag inte känns rätt heller. Alternativ D. Fatalt omöjligt har det varit för läsarna att enbart liera sig med dikternas kvalitet. Liera sig, det är att hitta en bundsförvant mot någon fiende. Det kan det inte vara här, det är noll. Och när jag har gjort 2 ord så här så är det inget som har fått så här dubbel plus. Men jag har 2 stycken kvar som inte så väldigt mycket utnollade. Så jag har A och B att titta på. Då tar vi det sista alternativet då. Lika komplett och omöjligt har det varit för danska läsare att enbart förhålla sig till dikternas kvalitet och förbigå den smärtsamma verklighet som det skildrar. Ja, det är det väl. Det här är ju som att bara diskutera estetiken i Anne Franks dagbok eller någonting sånt där. Det verkar bra med ett plus där. Men då är alternativ B. Lika genuint och omöjligt har varit för läsarna att enbart bortse från dikternas kvalitet och försumma den smärtsamma verklighet. Att enbart bortse från, enbart försumma, nej, det går inte. Jag tittar en gång till på A, de är komplett här, för jag har ju en parentes, jag trodde inte riktigt på det hela. Lika komplett omöjligt har det varit för läsarna att enbart förhålla sig, ja. Jag får slå till här på A, Adam, fast jag inte gillar det riktigt, riktigt. Uppgift 28. På 80-talet gick jag ur den svenska statskyrkan, mycket som ett resultat av debatter om kvinnliga präster. Det, någonting då, så här, var att detta ledde till ett större engagemang i trosfrågor. Så till slut, jag kom snart fram till att jag hörde hemma i de ateistiska leden även om jag någonting för uttrycket som sådant. Jaha, personen gick ur kyrkan och så ledde det då lite konstigt nog till ett större engagemang i trosfrågor. Så det reaktionära var att nej, reaktionära det är ju mera så här högerkrafter står emot någonting, det är det inte. Det fundamentala var att detta, nej, det här var väl inget fundamentalt heller att bli mer engagerad, nej. Det konsekventa var att detta ledde till större engagemang. Det blir inte en konsekvens, det är lite konstigt att det blev så, så jag sätter jag nolla för också. Alternativ D, det paradoxala var att en paradox, det är någonting som är skenbart motsägande, verkar lite konstigt. Och det stämmer ju här.
Jag kollar sista ordet också. Det paradoxala var att det här ledde till ett större engagemang i trosfrågor. Jag kom snart fram till att jag hörde hemma i det ateistiska leden även om jag ryggade för uttrycket som sådant. Jag gillar inte att kalla sig för ateist fast han eller hon nog var det. Så du får be alternativ D, David. Uppgift 29. Att politiker och högt uppsatta tjänstemän kan byta yrkesbana är bra. Personalpolitiskt växelbruk har många fördelar, även för allmänheten ligger ett värde i att offentliga beslutsfattare inte döms till livstid inom samma område. Eller så. En tablå, det är ju en liksom, tabell över så här, tv-program och sånt där, så det är det ju inte. En sejour. Det är ju inte en resa, utan brukar vara ett uppehåll man gör på en resa, en kort vistelse på något ställe eller så. En kort sejour, säger man. Och det stämmer inte alls med meningen här. Detta är en test på om man kan ordet sejour, så det blir en nolla där. Möjligen kan man säga att någon gjorde en sejour som kommunalråd i 2 månader eller någonting. Jag tycker inte det låter så bra. Men här talar vi om livstid för politiker, så det blir en nolla. Alternativ C, gebit. Jag här testar om att vi kan ord. Gebit betyder ju ett område eller kanske tankemässigt. Hans gebit var att vara snickare ungefär. Så det kan man nog säga här, va? Att den här personens gebit, det är att vara politiker. Det är det vi ska undvika att någon är hela livet. Så gebit platsar nog faktiskt. Alternativ D, matris. Ja, det är ju ett begrepp inom matematiken ungefär, att man gör tabeller. Det kanske kan användas också i organisationsteorier och sånt där, va? Men man är inte inom samma matris. En matris kanske beskriver en organisation. Det är faktiskt inte så där superdumt, va? Men det är inte så här superbra heller. Men gebit, det är väl det allra bästa av de här. Så svar får bli C, Caesar. Uppgift 30. En konstnärlig utbildning, någonting, bör förmedla kunskaper och färdigheter som då någonting under en fortlöpande personlig mognadsprocess genom kontinuerligt arbete med olika typer av övningsuppgifter som utförs med lärarledd handledning. Och vad ska då detta bli? En konstnärlig utbildning med status bör förmedla kunskaper. Ja, inte riktigt mitt sätt att säga det på, men det är kanske sådär, nära på bra. Plus med en parentes. En konstnärlig utbildning sedd utifrån bör förmedla kunskaper. Nej, det handlar om vad utbildningen bör göra och inte hur det är om man ser på den utifrån. Nej, det blir en nolla. En konstnärlig utbildning under utveckling bör förmedla kunskaper. Det är inte mitt sätt att säga det på. En utbildning som är under utveckling, den behöver väl inte förmedla på något annat sätt än en utbildning som redan är utvecklad och färdig. Det är inte så här helt omöjligt, men jag sätter en nolla och så lite en parentes för att bjuka upp nollan. Alternativ D. En konstnärlig utbildning värd namnet, ja. Den bör kunna göra massa saker. Är den bra så är den ju värd sitt namn. Så det är plus. Det verkar väl starkt hittills. Men jag kollar det andra ordet också. I A, en utbildning med status då. Och så gjorde den saker och ting. Bör förmedla kunskaper och färdigheter som tillägnas under en fortlöpande mognadsprocess. Ja, det är väl bra det. B har jag redan tagit bort. Alternativ C, under utveckling ska den förmedla kunskaper och färdigheter som skapas under en fortlöpande process. Ja, det kan man nog säga, att de skapas då i den här personens huvud, så det är väl okej. Alternativ D,
Det var en utbildning som var värd namnet. Den bör förmedla kunskaper och färdigheter som förvärvas under en fortlöpande process. Ja, det tycker jag är bra här. Så i det här fallet är A inte helt omöjligt, tycker jag. Men det är alltid det som klart vinner för mig, så det får bli det, David. Tack för att du följde mig ända hit. Det var en mek som var ganska svår, tyckte jag, med flera frågor som gällde egentligen ordkunskap. Tack igen ska du ha. Hej då, lycka till!